Christer Sjögren om att avsluta karriären, därför lägger han ner. Det är inte bara Vikingarna som sjunger på sista refrängen, även Christer Sjögrens karriär som soloartist går snart i graven. Hur länge kommer han egentligen fortsätta? Det har hänt koll på. Han började sin karriär i gruppen Jupiters, men det var med Vikingarna som Christer Sjögren, 74, fick sitt stora genomslag. Han ersatte då Stefan Borsch, 77, och vilken succé det blev. Medlemmarna i bandet levde som kungar på 80- och 90-talet och släppte otaliga hits, som Till mitt eget blå Hawaii och Leende guldbruna ögon. 2024 har Vikingarna varit aktuella med finaltour, men varför väljer de egentligen att lägga ner nu? Vikingarna lägger ner, Christer Sjögren om beslutet. 2016 återförenades Vikingarna i TV4:s Tack för dansen efter ett längre uppehåll. Tanken var att de skulle spela ihop för bara en kväll, men det blev lite längre än så. För Kristianstadsbladet har Christer berättat att Vikingarna menar allvar med att de nu sjunger på sista refrängen. Visst är detta finalturen. Vi är ju pensionärer, skratt, sa han till tidningen i höstas. I juli spelade dansbandet i Malung och det här ska alltså vara deras allra sista gig. Men det betyder inte att fansen inte kommer att få se mer av Christer Sjögren. Då går Christer Sjögren i pension. Nyligen meddelade den 74 år gamla artisten att han förlänger sin turné The Best of Christer Sjögren, Amazing Grace. I ett pressmeddelande förklarar han att det beror på att responsen har varit så fantastisk. Men även solokarriären har ett slut inom en snar framtid, avslöjar Christer för Kristianstadsbladet. Bäst att vara realist. Inte ens jag kan hålla på i all evighet. Men jag stänger inga dörrar. Jag känner stor glädje, ödmjukhet och tacksamhet över att fortfarande få uppleva mötet med publiken. Har kämpat med hälsan, så mår Christer Sjögren idag. Han är ju faktiskt inte purung längre, Christer Sjögren. Hans hälsa har genom åren varit lite svajig och 1991 befarade han att han drabbats av en hjärtinfarkt. I sin självbiografi får jag lov att berätta. Kramgoa minnen från Christers garage delar han med sig av den otäcka incidenten, som skedde när han precis lämnat sin fru Birgitta Sjögren, 71, för Lotta Engberg, 61. På sjukhuset konstaterade man att det snarare rörde sig om ett brustet hjärta. Han och Birgitta återförenades därefter och hälsoproblemen var som bortblåsta. Men det har inte varit guld och gröna skogar genom livet. Christer festade väldigt hårt på Vikingarnas glansdagar och till slut blev alkoholen ett sätt för honom att döva tomheten. Numera är han kvitt sitt missbruk, som han beskriver som ett mentalt fängelse. Jag är befriad från alkoholdjävulen så att säga. Det är fantastiskt skönt att slippa det, har han sagt i Skavlan. Hälsan kommer med andra ord inte sätta stopp för Christer Sjögrens karriär, så det återstår att se när han själv tycker att det är dags att lägga mer.